Hej, nu står jag här i Jönköping på klimatkonferensen den 11 april tillsammans med Fredrik Hirenius som precis har talat för Chalmers räkning om teknikutveckling de senaste 10 åren. Hej Fredrik, jättespännande föredrag, tack så mycket. Om du kort skulle kunna säga, vad tror du är den viktigaste teknikutvecklingen vi har sett de senaste 10 åren med avseende av klimatpåverkan då, både positivt och negativt? Ska vi säga att utvecklingen globalt sett av vindkraften och solcellerna som alltså växt kanske 10-falt under den här perioden. Så nu börjar det faktiskt ge avtryck i den internationella energiförsörjningen. Det andra viktiga som har börjat ske är elektrifiering av transporter. Vi har börjat se elbilar som faktiskt fungerar på ett bra sätt. Det negativa är väl kanske att koldioxidlagring inte har växt så fort som vi hoppades för 10 år sedan. Att det kanske redan nu skulle ha börjat byggas fullskaliga anläggningar. Man har börjat fundera på demoanläggningar idag, så vi är 5-10 år efter schemat. Tack så mycket Fredrik. Tack så mycket.